man ska göra då? Vida runt? Mongo. Du vill göra någonting för att spela in. Spelar du in? Jag spelar in. Ja, men vad fan är det? Ingen aning. Okej, okay, men vad fan, någon slags jävla presentation då? Dextra Nightstorm! Men nu springer nu är jag vilse. Kom igen nu. Vad heter du? Eller din karaktär? Är det Zelda Candlegren? Så fel på namnet så det finns inte. Alltså, jag är inte bara runt i skriften. Jag hoppar inte samma båda. Nej, men på riktigt. Har du springit utanför kartan? Men gör den. Har du en uppdrag? Nej, jag dör. Ja, men då så. Men på riktigt, vart är det? Jag har ingen aning. Om vi säger norr. Ja, nu surfar jag också, tycker jag. Är du vid havet? Ja, jag surfar på ett berg, men nu är jag vid stranden. Jag måste containa här. Men har du en uppdrag? Nej. Okej, du har en, kan du ta några uppdrag nu? Nej. Nej, inte det heller. Så jag har gjort de enda uppdragen som fanns. GG. Jag sprang på en hela båt som började landa. Alltså jag sprang in i båten. Det är inte på den, bara tvärnit på. Ja, jag hamnar här. Nu är jag nästa bort. Jag är sällan back idag. Ja, fuck you. Ja, nu teleporterar mig till stallet. För att alla hästar är kända för att kunna teleportera. Jag trodde det var efter bilen som ringde min förälder. Förlåt, stå stilla! Jag ser dig i bakgrunden. Nu. Förlåt, jag kunde gå dit. Jag såg att vägen var avstängd. Fuck you, gubbe. Sparkar jag inte med hästen. Du har ingen Starcoins heller. Det är nästan så att vi ska kirra Starcoins. Att vi kan göra en ny, härlig dag. Så att min häst måste göra bra. Ja, men om du är ny då kan du ju mata den igen. Har du några JS killing? Hur mycket pengar? Ja, men tryck på B. Det gula. Nej, det funkar inte. Men det ska vara någon C-character i alla fall. Men... ja. Där! I! För inventory. Jag vet. I. Jag ser det där. Hur mycket pengar har du? 215. Ja, men det är bra. Då kan du ju köpa mat och test. Eller, ja... köpa lite mat. Sen ska man ju köpa de här 10 stackarna. Stackarna. Nu har jag tagit bort det igen. Ja, jag sprang in i staketet. Ja, det här där jag springer, det låter. Du försvinner ju hela tiden. Ja, då ska jag se vad snabbt.